Tackar för det. Hej allihopa! Och välkomna till Föreningsgalan 2016! Och fantastiskt att se så mycket människor! Det här måste vara rekord i år med så många föreningar som faktiskt dyker upp på vår föreningsgala. Jag heter Cecilia Andersson och är vice ordförande fritid- och folkhälsonämnden här i Borås. Jag har fått förtroendet att hälsa välkomna och faktiskt öppna galan ikväll. Men innan vi kör på så vill jag bara säga tre stycken stora tack till alla er som är ledare, som är tränare, som är styrelseledamöter, som är aktiva föreningsledamöter eller föreningsaktiva medlemmar i någon form av förening här i Borås stad. Alla de timmarna som läggs ner, det är helt fantastiskt. Vilket arbete och engagemang som ni lägger varje dag och varje vecka. Vi ska göra massa saker här ikväll. Vi ska ge ut lite priser och så. Men utan... Det brukar hända någonting också, eller hur? Om man ska ha en gala så ska man ha lite framträdande och så, lite uppträdande, eller hur? Det ska vara någon gäst, gärna någon riktig kändis så, eller hur? Och då duger inte vad som helst, eller hur? När det är Borås föreningsliv som samlas, då duger inte vad som helst. Då måste vi hitta någonting riktigt bra. Och därför känns det jättebra att vi ikväll faktiskt kan hälsa välkommen upp på scenen en av Sveriges främsta komiker, skådespelare och sångerskor. Babben, var är du någonstans? Barbro Babben Larsson, välkommen upp på scenen. Och jag lämnar över ordet till dig, Barbro. Tack så mycket! Tack Cecilia. Då så, hej allihopen! Det är ni som är föreningslivet. Ja, är det någon gala stämning tycker ni, eller ska vi piska på er lite? Vi börjar ju, alltså ni har ju ett sjukt föreningsliv. Ni är ju drygt 100 000 i Borås. Men ni har över 270 föreningar, jag tror alla är här. Alla är här. Vi ska se här nu. Vi börjar lite. Vi kan hålla på med fotboll. Wow! Är ni Elfsborg? Nej. Nej, absolut inte. Jag ska runda av där. Och det har blivit dags nu för att vi ska börja. Och det är SISU-priset. Det går till årets idrottsförening. Och jag ber Martina Imar, tror jag det står, va? Kan det stämma? Det är du det.
Gud, talar det rätt nu? Enar. Nej, jag ska skaffa lite starkare glasögon. Jag har inga alls på mig just nu. Varsågod och presentera priset. Vi har ju 3 föreningar som är nominerade till det här priset. Så att, vi kör väl igång. De nominerade är... Kandidat nummer 1, simklubben i Älvsborg. Simklubben i Älvsborgs ledord är simidrott, kamratskap och engagemang. En av Borås största föreningar som verkligen är föreningen för alla. Varje vecka finns 1500 av klubbens medlemmar i någon av klubbens verksamheter. De kan välja på simning, vattenpolo, tävlingssimning, sim- och teknikskola, handikappsimning eller integrationssimning. Dessutom kan de välja att utöva sin aktivitet på olika sätt för att utveckla sin simkunnighet, träna, motionera eller tävla i den simidrott de valt. Klubben är väldigt välorganiserad och har som mål att vara en av de ledande föreningarna i landet. Är en driven tävlingsorganisatör med bland annat SM-veckan. I simklubben Älvsborg kan du vara med i hela ditt liv, från 0 till 100 år, från babysimmet till motionslängderna. Bada är kul, simma är roligare och roligast är det i simklubben Älvsborg. Kandidat nummer 2, Dalsjöfors tennisklubb. Dalsjöfors tennisklubb, en förening med ett stort hjärta. Dalsjöfors tennisklubb är en välskött och fin förening. Här möts du alltid av ett leende och stor kunskap. Föreningen bildades 1925 och är idag en av distriktets ledande klubbar med cirka 400 medlemmar, varav merparten är ungdomar. Klubben har under många år arbetat med en målsättning. Att bereda så många som möjligt tillfälle att spela tennis så billigt som möjligt. Här får medlemmarna spela tennis, ja kanske billigast i Sverige. För Dalsjöfors tennisklubb är det viktigt att ha roligt med sin idrott, att ha roligt tillsammans, att utvecklas som människa och som idrottare, som anställd och som vuxen. Genom ett mångårigt samarbete med SISU idrottsutbildarna utbildar och utvecklar föreningen medlemmarna genom olika lärgrupper som blivit en viktig del för föreningen. Föreningen har ett tätt samarbete med förskola, grundskola och andra föreningar i Dalsjöfors för att skapa olika aktiviteter för barn och ungdomar. För att utvecklas som förening och som sport så samarbetar föreningen lite då och då med andra tennisföreningar i Borås kommun. Föreningen är licensierad, säker och trygg förening i Borås och arbetar med att hålla dessa dokument med mera levande. Dalsjöfors tennisklubb är en förening för alla, en förening som bjuder in till ett livslångt idrottande med tennis. Kandidat nummer 3, boxningsklubben Rebell. Boxningsklubben Rebell, en förening som jobbar för jämställd idrott. Boxningsklubben Rebell är den lilla föreningen som kämpar för att tjejer ska kunna boxas på samma villkor som killarna i sporten. Klubben drivs av ett brinnande intresse för boxning. Tränare och aktiva är ständigt på jakt efter ny kunskap och nya projekt att arbeta med. Föreningen har ett nära samarbete med Skene Atletklubb. Tillsammans kämpar de för att göra sporten tillgänglig för alla. Klubben har ett mycket starkt jämställdhetsperspektiv. I boxningsklubben Rebell är det tjejerna som får ta plats. Tillsammans med Skene Atletklubb har klubben under flera år drivit ett projekt för att få fler tjejer att våga testa sporten. Genom att starta speciella tjejgrupper har de gjort sporten mer tillgänglig. Genom klubben har de också satsat på att lyfta fram de aktiva tjejerna som förebilder för andra unga tjejer inom boxningen. Varje år arrangerar de också en stor boxningsgala bara för tjejer. Golden Girl har blivit mycket populär och är en av de största turneringarna i världen som arrangeras för tjejer. De jobbar också hårt för att kunna stärka tjejers självkänsla och ge dem inspiration genom att bjuda in föreläsare och tränare från andra klubbar. Men de söker även inspiration utomlands för att se till att de alltid fortsätter utvecklas.
En liten klubb som gjort stor skillnad inom tjejboxningen. Boxningsklubben Rebell. Champions are born rebels. Kuvert hörni. Det började vi på kostet här. Här är kuvertet. Och vill ni att jag läser motiveringen först? Ja, okej. Okay. Då ska vi se. Fast då avslöjar jag ändå. Ja. I alla fall, det här är den lilla föreningen som kämpar för att tjejer ska kunna boxas på samma villkor som killarna i sporten. Klubbens brinnande intresse för boxning och stora engagemang inom damboxning, inte barnboxning, förlåt mig. Uff, nu vart det nästan så. Damboxning har gjort stor skillnad inom sporten. Klubbens stora arrangemang Golden Girl har blivit en viktig del av svensk damboxning och är idag en av världens största turneringar för tjejer. Föreningen har ett nära samarbete med Skene AIK, så är det? Ja, ingen protesterar. Och tillsammans kämpar de för att göra sporten tillgänglig för alla. BK Rebell får priset Årets förening för sitt fokus på jämställd boxning. Varsågod, applåder. Varsågod. Vi ska få en kram. Och jag vill att du berättar lite grann om hur ser dagarna ut i klubben? Dagarna i klubben? Ja, det ser riktigt bra ut. Det gör det. Faktiskt. Många tjejer söker in mer och mer. Om man kollar bara några år tillbaka så var det inte så många tjejer som boxades, men det är många. Alla de här, Golden Girl och allt det där, gör ju att tjejer blir motiverade. Och det är det vi vill. Hur många tjejer har ni i klubben idag? Just nu har vi ungefär 12-13 stycken som är aktiva. Vissa ute och tävlar, som Sofia, hon är med i SM. Och det är många diplomboxare som har varit med i diplom-SM och så. Ja, har ni killar också? Killar har vi. Hur många har det? Hur många killar har vi? Vi har lite mer killar, det är nästan 20 stycken. Och de har en gång också. Okay. Det är inte lika hårt som tjejerna, de är lite hårdare faktiskt. De är tuffare? Ja, det är de verkligen, det kan jag säga. De är bra jobbat. Varför tycker du att ni är förtjänta av det här priset? Vad är det som ni gör som är lite extra? Vi ser ju jämställdheten som en otroligt viktig grej i klubben och vi har ju velat ha mer tjejer som går in och verkligen vågar sätta ner foten. Hur fick ni dit dem? Vad sa du nu? Hur fick ni dit dem från början? Hur fick dit dem? Mm. Min syster började boxa. Och, på dig? Ja, på mig. Nej, var lite. Nej, faktiskt. Och sen var det hennes kompis som började, så blev det bara mer och mer och mer. Mm. Så det blev vänkretsen började komma och sen började snacket gå. Och sen många är ju faktiskt intresserade av boxning, men vågar inte ta steget. Aj. Men så ser de andra tjejer som gör det och ser folk från hela världen komma. Blir det mer och mer. Det är väl också väldigt mångsidig sport, är det inte det? Det är verkligen mångsidig sport. Ja, det är styrka, balans och kondition, det är allt. Tror jag. Ja, jag tror. Det är allt det där räknas. Ja. Och en stark mentalitet är ännu viktigare. Ännu viktigare, ja. Just det. Då ska ni också få lite, en liten prasselpåse här, naturligtvis. Så att ta med hem och ge till både tjejer och kille. Stort grattis! Vi får med dig! Fantastiskt stort tack, Babben, för att du har varit här hos oss och verkligen gjort våran gala till en gala. För visst blir det bra! Eftersom du var så skilda, snygg och smidig när du lämnade över till de andra, så tänkte jag, ska jag försöka likadant då? Först var det presenten, eller hur? Ja, så. Tackar. Och sen var det kramen, eller hur? Kramen. Tack. Bra jobbat. Härligt, hörni. Och det har ju varit lite fler saker som har hänt, eller hur? Babben har varit här, men tror ni att det här hade hänt sådär bara
kommit upp, att vi hade blivit, fick vara på Åhaga och att det fanns stolar här och att det fanns mat där ute. Och så. Det där skötte ju sig inte riktigt självt, eller hur? Finns ju någon som har varit här och pysslat en hel del, kan vi säga. Tack så jättemycket för allt arbete. Ja, hörni. Då var faktiskt kvällen över. Jag hoppas ni har haft en riktigt trevlig dag idag. För det här är eran kväll, det här är eran gala. Som ett litet tack från Borås stad för allt det arbetet som ni gör varje dag. Så jag hoppas att ni får en bra kväll för när ni åker hem. Och sen att vi kör järnet nästa år eller vad. Då för då är det SM-veckan. Då kör vi och tutar iväg allihopa tillsammans, gemensamt. Och så ses vi igen nästa år, eller hur? För det gör vi väl? Bra, bra.